Goddag, jag heter Noah och känner från Vänge. Gud är rädd med mig. Han sa att jag skulle samla de norska dialekterna och ro långt ut på havet med rejser och inte vara tecknad av den stora bokmölsbulja. Så är räk och ror och ror. Och det svir i öronen mina. Fadlar det så här som jag samlar ihop dig här och går på jakt det hela tiden. Speciellt en här som jag tänker med mig ifrån Grimstad. Du vet det, nå har du måste sälja att köpte en cyklis jäkte, vet du, så du bara går och sätter på kruskontrollen och fisar våra. Ja, jag hör du säger det. Men jag hör inte allt du säger, för jag är Anna här på högre sida, så gör mig in i öre hela tiden. Jag var tvingad att ta med mig ifrån Bergen. Hallajen, nu är det nog inte vägen med dig. Ska se få luft att vara med, liksom. Jag har den finaste de har lagt ner hela jävla på bara Norge. Tänk att vara innestängt med slikt ut på öppna havet. Och inte kunna komma sig i land om mig en gång. Du vet det, Noah, hvis du blir sliten så må du bara ta oss och suga med, eller? Och bara komma dig upp till kammen och du din låtan så ska klappa till dig. Du vet här på kammen, du vet hur jag jobbar med på hela veckan och helst till det blir lördag. Så tör de inte högersyn och går på krasna. Det är ett diskotek, hvis du inte vet vad det är. Och där inne är det vamps och rulla. Och där kan du dansa disco till månemannen hela natten. Och hvis du är sån en tosk som menar att du går an och dansa disco till månemannen så ska klappa till dig. När du snackar om att klabba så blir det att tänka på klabbekaka. Men allra först så ska vi ha mölja, skicklig fejt, deilig mölja. Med lever och torsk och rogn och värpung och mack och måsägg och hysöga och bakfoten på en skarf. Och efterpå så blir det äderdynstyna och prat och älska och från alla kanter. Och så runder vi det hela av med multa kandisert myrrull. Och pesto, herregud Noah, första gången jag smakte pesto så tänkte jag, hur har det varit i hela mitt liv? Tack kära Gud för dig för havar en dama med ombord. Men när vi ser Arek och har klart med guta, för exempel en blindpassager här från Stavanger. Och jag väljer så du ligger inte med, nej. Det drev nog väl jag i. Nett som att det med Stavanger är som är sunne ligger på alla de andra här på båden bara för att de kommer från sådana tejde platser som har musikfestivaler. Men kan du väl höra på vår egna Steinar Larsen eller Rita Eriksen? Ja, det huset synger på Tirna nu här! Ska säga dig en ting, Mr. Tirna, och det är det att det är alla de andra som är synnerliga på oss. Bara på gröna olja. Men nu har vi funnit så mycket olja att vi kan dreta i alla. Vet du, kan du ta och roa kraft i nästa gång? Tror du det? Att det dock är Norges rikaste på munna bara på gröna olja? Nej, det är vi som är Fosnavågen. Varför är vi det? Jo, för vi är så svinaktig god till att korra till oss och till att spara. Ska ge dig ett sparatips? Visst du ska sända ett brev och det väger 21 gram, så lägg dig det på Radio 8 och natta över. Nästa morgon väger det bara 19 gram och kan sändas till vanlig ost. Vi har en gång, vi sparar fan inte på något så helst. Jag har måttat vara traditionerna och kan stå. Men det är så jäkla gott vara på traditionerna att man äter havet på sjön. Och speciellt gott lite med ögonen. Och hade sidoren varit uppfunn idag så är jag sikker på att man måste förväxla med en urinpröve. Men bara för att de drack sidor på 1700-talet så må man fan med dricka det idag också. Och bara för att en äkta haring aldrig flyttar från fjorden så har man lyckats driva på med innavn här sedan medelåldern. Och då ska du för fan med vara glad vid snabbåns ikona ser så någorlunda skarp eller ut. Syns du kär dig nog? Inte så fin som Rita Eriksen. Nej, jag har inte så fina dejer som Mia Gundersen. Nu begynner det att bli säkert stiliga. Min Gud, min Gud. Varför är du förlater mig? Hallå, hallå, varför sitter jag här då? Mitt emellom alla dessa bondetullingarna. Jag kommer från Oslo, jag har ju inte någon dialekt. Nej, jag hör du säger det. Men när jag rörde dig, då var du blank i ögon som en söndag. Och så säger du alltid, åh, bara jag hade haft en sån vacker dialekt som dig. Ja, då vet jag frästa som man säger som naboen hemma på Vänge. Den är väl Vänge med mycket fitte på. Men nu säger du inte, Gud. Säger du inte. Men jag rör kanske ett arevesostick då. Och då säger du alltid, åh, nynorsk är sån ett vackert och poetiskt språk. Men när du kommer dig in i styrostell, då är du klart att sända både sjöven med och nynorsken på dungen.
Men nå har Gud funnet på en lærepenge til deg. Ja, de har kanskje lagt merke til at det har regnet mye i sommer. Og nå skal Gud late det regne hver dag fram til jul. Og så skal han sende ut en pressemelding til Aftenposten der det stendt at dette er en ny syndefloda, framprovosert av aggressivitet i Oslo-regionen mot nynorsk og en fornuftig miljøpolitikk. Shit, ass! Skal jeg tolke det som om du vil være med videre? Ja, gjerne det. Men hvorfor er det ikke noen her fra Gudbrandsdalen eller Hallingdalen eller Finnmarksdalen da? Nei, jeg er ikke så god til å herme til deg.